Välkomna! Jag ska prata om Ske din vilja med Lyssna, läs, lär. Och vi känner alla till uttrycket Ske din vilja. Och det är en av stroferna i Fader vår. Men vad innebär Ske din vilja? Och vems vilja är det vi talar om? Hur ska vi idag förstå eller ens fullborda detta? Just det, hur ska vi ens fullborda detta budskap? Den försvann, men nu är den fram. Okej. Vad har vi att lära av det här uttrycket? Och hur bidrar Martinus till förståelsen av denna, en av kristendomens mest grundläggande förhållningssätt? Fader vår är ju kristendomens mest centrala bön. Den kallas för Herrens bön. Och den instiftades, eller första gången Jesus uttalade den bönen, var det som kallas för bergspredikan. Som skedde i Galileen enligt Matteus och Lukas evangelier. Bönen har en universell grundstruktur som böner i allmänhet har. Och det börjar med att man tilltalar guden. Man säger Fader vår. Man upprättar en kontakt. Och sen ärar man Guds namn. Och sen fokuserar man Guds makt och det är tillkommet ditt rike. Och sen kommer då den fjärde strofen. Och med den integrerar man Gud i den situationen man är. Ske din vilja i den här situationen. Och religionen har varit själva ryggraden i samhället i kanske 1000 år. Och det finns en kyrka i varje by. Och i städerna så är städerna indelade i församlingar. Nu talar jag om hur det är i Sverige, som jag känner till. Och kyrkan följer oss genom sakramenten från vagga till grav. Och har registrerat genom århundradena vilka som föds och vilka som dör. Och de har bedrivit både kropps- och själavård. Och metoden så att säga har varit genom pedagogiska berättelser som har inspirerat tron och att handla rätt. Men människan idag vi ska vara självständiga, vi ska tänka själva. Vi ska bli självförsörjande. Vi ska ta ansvar för våra liv. Och livet är på ett sätt ett projekt. Och har man familj eller arbete så ska man få ihop det här livspusslet. Det är mycket med tider att passa och saker att göra, plikter. Och sen har vi också egna intressen som vi vill följa. Och så har vi också vänner. Så vi har att överlåta sig till kyrkan. Det är liksom en tid som det är inte så längre idag. Och religionen har alltså spelat ut sin roll. Men individens ABC idag utgår ändå från vad tror jag på? Eller vad tror du på? Och vad vill du? Eller vad vill jag? Och varför vill jag det? Och sen, hur kan jag genomföra det? Och det bygger mycket på självkännedom. Att man vill utvecklas. Och det är en slags dygd idag ändå. Vi ska så att säga känna oss själva. För att vara bra samhällsmedborgare eller vänner. Eller fungera så att säga socialt.
Men det finns ändå något jag kan själv i det hela. Som lite grann barn. Och hur kommer då ske din vilja in i det här? Det är en slags total, en krock så att säga. Är det inte lite ske min vilja som gäller nu? Och det är alltså individualismen som sätter sin prägel på det här. Det handlar om min sanning. Men det är ändå ett slags sökande i det hela. En öppenhet. Och man lyssnar inåt. Och försöker hitta där det stämmer för mig. Det jag tror på. Enligt mina erfarenheter. Och i mitt liv. Så att människan idag är, man säger, något människa. Jag tror på något. Jag kan inte direkt säga vad det är, men jag tror på något. Det är ganska vanlig attityd eller förhållningssätt. Så att vi är sökare fastän vi är väldigt också fokuserade på det materiella, det vi ska ha för att leva ett praktiskt och behagligt liv, och vi är kanske lite statusfixerade. Så men vi har liksom, vi lever i två världar, dels den praktiska världen, men sen också i en mental sfär. Och den sfären tar över mer och mer idag. Vi vill förbättra världen. Vi vill ha en politik som löser våra problem och jordens problem med miljö och rättvisa. Så att det finns en slags önskan om att leva medvetet och att veta vilka ideal man har och att kunna följa de idealen, som att walk your talk, som man säger på engelska. Och vi söker inom, och vi lyssnar på vetenskap, som är det materiella. Men också zen, som det här är olika andliga traditioner, som vi också är nyfikna på. Och sen har vi då politik, som på ett sätt är ett slags trosområde också. Vi tror på vissa saker, fast vi kanske egentligen inte kan bevisa. Och korsets tecken, en Martinus symbol nummer 40, är en gammal symbol. Den är uråldrig så att säga, men har ändå blivit en kristendomens symbol. Och i den här så ser vi den lodräta linjen, det är den medvetandets linje. Vi söker mening och vi söker innehåll, alltså rent mentalt. Och vi har ideal som vi vill leva efter. Och sen har vi den horisontella linjen som är den materielinjen. Vi söker i materien, vetenskapen söker i materien efter sanningar. Och i det här mötet, här, i sökandet efter sanning och mening i den situationen som jag är i just nu. Det är där vi har vårt område där vi får våra utmaningar. Och i vår vardag så händer det saker som vi försöker hitta meningen med. Och hur ska jag agera? Hur ska jag tänka här? Vad är min uppgift? Vad kan jag ge? Och vad är det som så att säga stämmer med mig? Så det är mitt i den här på korspunkten där mellan materien och livet kan man säga. Och vi rör oss mellan mikrovärlden som är våra organ, våra celler, molekyler. Sen ser vi inte mer, utan det försvinner så att säga in någonting okänt där bakom. Så är vi mellan kosmos här där vi lever, och så lever vi i ett makrokosmos. Och det är jorden som är vår omedelbara makroväsen, som är ett solsystem, som är en del av Vintergatan. Och bortom det har vi bara vaga aningar. Och det är därför det Martinus har gjort det som så att säga dimmor.
Men här kan vi vara väldigt aktiva där vi är. Och just nu och just här. Och det är i den punkten som vi kan få användning för ske din vilja. Och Martinus kallar de här för forskning i livsanalys, den här lodlinjen, och den horisontella är materieanalys. Och Martinus säger här att man ser, människan idag ser allting i siffror och bokstäver. Han har boken, forskaren, men kan ännu inte läsa eller förstå. Bokstäverna är de enskilda dagliga upplevelserna, men att få mening till det här och förstå hela sammanhanget brister. Och sen säger han, den växelverkan som uppstår mellan forskaren och hans forskningsobjekt är ingenting mindre än Guds korrespondens. Individens växande förmåga att se Gud. Så att i vår vardag, allting vi händer, det är en slags korrespondens mellan Gudasonen och Fadern. Men forskningen kommer bli mer och mer åt, från att siffror och mäta och väga, så kommer det bli mer till den här livsanalysen. Och man kommer att se på det levande väsendet i hela dess manifestation och framträdande, inte bara storlek och vikt. Så den nya forskningen blir mer och mer baserad på människans kunskap om sig själv. Men då, hur växer din vilja? Vad är det som händer med det här? När börjar det betyda någonting? För att jag tror vi har hört din vilja. Det är en del av den bönen som det ingår i Fader vår, som man ber i kyrkan, som alla står upp och ber tillsammans som en slags trosbekännelse. Men är det bara någonting man rabblar, eller börjar det verkligen betyda något? Och det kommer ur livet, livsupplevelser, ofta av sorg, förlust och kris. Som gör att man börjar tänka, man börjar reflektera och fundera över vad är meningen. Varför händer det här med mig? Hur ska jag göra i det här, i den här situationen? Och det utvecklar vår förmåga att analysera, och det Martinus kallar för intellektualiserad känsla. Och vi blir mer och mer medvetna också om vårt förhållningssätt. Vi börjar fundera över oss själva, hur vi tänker, hur vi agerar, vad som händer med vår omgivning och också i det sammanhang där vi är, vad får vi för svar? Och hur kan jag svara på det här? Jag tar ansvar mer för det som händer mig. Och i Bibeln talar man om den yttersta tiden och domens dag. Det är de här, det är mycket katastrofer som vi ser omkring oss idag. Det är både naturkatastrofer och ekonomiska katastrofer och krig. Och i avsaknad av ett autentiskt gudsförhållande så blir kollapsen, alltså den personliga kollapsen, den fallen blir så djup. Men människor säger då, som har varit med om kriser, som har förlorat barn, de säger att när man väl har nått botten så finns det bara en väg att gå. Och det är här det börjar ske någonting rent mentalt. Och det går nog att beskriva som en mental metamorfos. Vi har fått ett exempel i Bibeln om den förlorade sonen, den liknelsen om den förlorade sonen som hade allt. Och som tog sitt arv och gav sig iväg från faderns hus och säger, jag vill klara mig själv. Jag ska leva livet på mitt sätt. Och det gick väl bra och dåligt, och sen till slut så gick det riktigt dåligt. Och han hamnade i en stor livskris. Han förlorade allt. Han hade tagit ut hela sitt arv, han hade ingenting kvar och var utblottad. Och såg ingenting annat än att återvända till faderns hus. Men med ett nytt perspektiv på sig själv.
Och i det här så uppstår det en ny mental och fysisk livsform, beskriver Martinus. Och här kan vi då, ske din vilja, kan börja betyda någonting för oss. Ske din vilja så som himlen så på jorden, står det ju i bönen. Och så som i himlen, det är den här livslinjen. Och det är med mina tankar. Och på jorden så har vi den. Så det är på ett sätt korsets tecken som innefattar så att säga hela människan och hela tillvaron. Så krisernas konsekvens skapar, dels utvecklar vår empati och vi söker mening. Så att det blir ett slags andligt mognande inom varje människa. Och det i sig är en organisk utveckling. Det är ingenting som man kan så att säga bestämma sig för. Utan det sker helt enkelt för att man lever sitt liv och att man upplever konsekvenser av sina handlingar genom karma. Eller... Men det är då, och det är då den här känslan börjar, förmågan att känna och uppleva blir finare så att säga. Och vi känner empati och nästa kärlek. Och det uppstår en längtan efter att vara till nytta. Och också, det börjar vakna den här förmågan att be, att utlämna sig till försynen. Och det är alltså en gudomlig korrespondens som sker din vilja så som himlen så på jorden. Då har man upprättat den gudomliga korrespondensen. Getsemane trädgård känner vi till. Och där led ju Jesus en själskamp. Han visste att han skulle bli dömas för korsfästelse. Hans öde skulle avgöras. Ska han överlämna sig själv till myndigheterna? Han visste vad som kunde hända då. Eller skulle han fly? Han kunde ge sig iväg med sina lärjungar, helt enkelt. Men han vände sig inåt i bön i Getsemane trädgård. Han bad, ta denna kalk ifrån mig. Men ske din vilja, inte min. Han överlät sig alltså till Guds vilja. Och med det här som exempel då, så hamnar moderna människan i sitt Getsemane. Vi råkar ut för fruktansvärda kriser. Det är så att leva. Vi kan ha förlorat en närstående som vi älskar. Vi kan bli utblottade ekonomiskt. Vi kan förlora våra hem. Vi kan bli sjuka. Och vi kan förlora livet. Och så skriver Martinus i Kosmiska lektioner, del 2, den här boken. Det finns ett kapitel som heter Getsemane trädgård. Och han skriver, Getsemane har många sätt att visa sig på. Men för dem alla gäller att de endast kan övervinnas genom att man ställer in sig på det ofrånkomliga. Det som skett kan inte göras ogjort. De förhoppningar som knöts till det som brast, det man miste, måste man släppa. Av hela sin kraft måste man söka sig fram till de möjligheter som ens ändrade öde rymmer. I samma ögonblick som vi lägger hela den upplevda smärtan i Guds hand och frigör oss från ängslan och fruktan, från hatets och bitterhetens nedbrytande krafter träder en lysande ängel in i vår aura. Och Guds närhet känns så intensivt att fruktan och sorgen lämnar vårt sinne. Livsglädjen börjar på nytt arbeta i blod och nerver. Ty ljuset av Guds vilja förvandlas snabbt även den djupaste smärtan, den djupaste förödmjukelsen,
till den värmande och livgivande välsignelse som är den gudomliga frukten av varje fullbordat andligt kretslopp. Men vad är Guds vilja? Rent i det stora så är det att vi inte ska gå emot utvecklingen. Vi ska inte backa in i evolutionen, vi ska gå framåt i evolutionen. Och vi är på väg att utvecklas från djur till riktiga människor. Och det ser vi i Fader vår då som den tredje frasen, tillkommer ditt rike. Och vi utlovas av de här skrifterna en ny himmel och en ny jord. Och ett samhälle som baseras på gåvokultur. Och jag tror att det är någonting som alla hoppas på och känner inom sig. Vi vill göra gott, vi vill se rättvisa, vi vill inte se lidande. Och det ligger helt enkelt i oss som en del i vår utveckling. Och det är den vi ska följa. Sen i varje situation så kan det vara svårt att tolka. Vad är det nu som är att backa? Försöka backa in i framtiden och vad är det som är att följa utvecklingen? Och det här då, bön kommer till användning. Man kan i princip be, ske din vilja i varje stund på dagen. Ska jag gå dit? Ska jag det? Ska jag göra så? Ska jag äta det? Och så kan man stilla sig och säga Gud, ske din vilja. Och så kan man känna efter då inom sig det som är rätt att göra. Det här är en symbol som visar evolutionen. Den är utstakad, det är Guds plan. Och det är den vi ska följa. Och vi ser hur Martinus har visat, det här är forskningen, den gröna färgen, hur den vetenskapen forskar bakåt mot mineralriket som är den indigofärgen till växtriket som har instinkt som dominerande energi. Vi vet väldigt mycket om mineral och växt. Vi har djurriket med tyngdenergi som dominerande energi. Som är en explosiv energi och där man djuret sätter jag är mig själv närmast. Och här övergår djuret till jordmänniska. Och här någonstans är vi nu. Och där innebär det att vi börjar forska mer på den här livslinjen med känsla. Så vi är inte bara intresserade av vetenskap, den materiella naturvetenskapen, utan även livsvetenskapen. Och här uppe ser vi, jorden är väl här i princip nu. Och stjärnan här uppe betecknar när människan får kosmiskt medvetande. Och då har vi, går vi över i det riktiga människoriket som har känsloenergin som dominerande energi. Och det är den vi håller på att utveckla nu genom de svårigheter vi går igenom. Genom sorg, lidande, kriser så blir det en organisk utveckling av vår medkänsla. Som är en känsloenergi. Så det är den vägen vi vandrar och vi är bara till att följa med. Vi gör tillfälliga, vi gör misstag, vi backar, men det är naturligt. Det är så det ska vara. Men vad är Faderns hus enligt Martinus? Den förlorade sonen som kom tillbaks till Faderns hus. Martinus presenterar en logisk världsbild som passar nutidsmänniskan. För vi kan inte bara tro på någonting som vi anar, utan vi behöver
En balans mellan känsla och intelligens. Han talar om evigt liv. Han talar om evolutionen. Han talar om kretslopp. Det är hur den här evolutionen gestaltar sig. Han talar om kontrastprincipen. Man vandrar mellan ljus och mörker. Det ser vi på dygnet, det ser vi på årstiderna. Men det finns också i ett längre perspektiv. Och han talar om liv inuti liv. Vi talade innan om på korsets tecken hur jag har ett universum inom mig. Med organ som har celler och molekyler. Och sen har vi, så lever jag ett mellankosmos. Och sen utanför mig så har jag ett makrokosmos. Och det är inget nytt för oss. Det är alltså principen, livsenhetsprincipen. Det är liv inuti liv. Och Martinus talar om perspektivprincipen. Som är en del av tiden och rummet. Vi ser ur olika perspektiv. Storlek är också egentligen bara en perspektivfråga. Och han talar om manligt, kvinnligt och mänskligt. Att vi är på väg att bli mer människor. Vi balanserar det manliga och det kvinnliga. De blir mer och mer i balans. Han talar om karma. Det är inte heller främmande idag för människor. Att det man sår, det kommer tillbaka till en, det får man skörda. Det är själva rörelseprincipen som återkommer. Den är krökt, så att säga, rörelsen. Och så talar Martinus om reinkarnation. Som är förutsättningen för evigt liv. Och det här är Martinus huvudsymbol. Man kan säga att det är en kompass för den nya människan, för den nutida människan. Och här har vi det som är, det kanske man först tänker på, det är den här gudomliga korrespondensen som vi har talat om mellan Gud, gudomen och gudasonen. Och det händer, här är en förmåga att uppleva och skapa. Men sen så är det i vardagen, i den kroppen så att säga, i det vi gestaltar som allting sker. Och i det så har vi korrespondensen mellan guden och gudasonen. Och jordklotet har Martinus ritat in här. Vi är alltså på väg, har lämnat kulminationen av djurriket. Och här framme, när vi kommer in i riktiga människoriket, så når vi kosmiskt medvetande. Så att vi ser kretsloppet också mellan de olika rikena. Man skulle kunna, att det är en slags spiral som man har plattat till här. Så den är tvådimensionell. Och då har vi också kretsloppet i den här symbolen. Den kallas för den eviga världsbilden. Och Guds korrespondens med gudasonen. I bisättelse då, den här boken, så skriver Martinus att det levande väsendet rymmer alltså inom sig lösningen på universums hemligheter. Det är självt ett universum. Och dess grundanalys som sådant är varje universums grundanalys. Det är självt en gudom i detta universum. Vilket Bibeln också bekräftar i uttrycket ni är gudar. Att komma till detta avslöjande är målet för Guds korrespondens. Denna korrespondens försiggår alltså genom individen själv. Är dess egen livsupplevelse. Och då ser vi att den här perioden av individualism, där vi är så upptagna av oss själva, ändå har en viktig funktion. För det är inom var och en och inom vår vardag som vi kommer möta det gudomliga. Och den gudomliga korrespondensen i form av Gud, ske din vilja, så som i himlen, så upp på jorden.
blir verklig. Tack! En halvtimme. Bra.